Ja, först får jag väl säga att jag tycker att vi alla tre är verkligen segrare. Att vi har en jättebra verksamhet, verkar det som, utifrån det jag har sett tillsammans. Jag tror att det är jätteviktigt med en sån här prisutdelning. Det lyfter upp LSS-insatserna och funktionsgenomsorgen på ett väldigt positivt sätt som vi har hört innan. Och samtidigt så blir det ju en liten blåslampa på oss nu när vi sitter i budgetarbetet inför 2019. Om vi vill upprätthålla den här goda och positiva känslan som vi har med oss här idag. Och det man måste tacka är naturligtvis också vår personal som jobbar inom funktionsgenomsorgen i Jönköpings kommun. Det är ju de som verkligen möter medborgarna och som ser till att det är en god verksamhet. Vi kan ha mycket policies kanske i Jönköping, men utan personalen som ser till att det är ett gott bemötande och ett gott hjärta med i det hela så blir det ju ingenting av policies. Vi har ju monopol på myndighetsutövningen men inte på utförandet, och jag vill väl också rikta ett stort tack till de privata utförarna och deras personal naturligtvis också. Och slutligen medborgarna som har den här insatsen. Vi har en pågående dialog med dem, och det är ju verkligen ni medborgare som har personlig assistans som egentligen förtjänar det här priset, tycker jag. Tack så mycket. Och så ska jag lämna ordet till Anna också. Ja, det är ju väldigt hedersamt och ganska oväntat, kände jag. När jag hörde både Karlstad och Tierp så inser man ju att konkurrensen är hård. Så det känns jättehedersamt att få stå här och vara ansvarig för den här verksamheten. Och jag är otroligt stolt för den verksamheten vi bedriver i Jönköping. Jag kan väl bara säga att det har varit mycket slit de senaste åren i samband med de här omprövningarna från Försäkringskassan. När de började så har vi jobbat otroligt hårt, för att citera Bengt här, i den djungel som faktiskt lite uppstod för oss kommuner. Hur ska vi hantera situationen nu? Och vi har famlat för att hamna rätt med utgångspunkt följ lagen. Och det har vi gjort. Med vissa undantag, med god relation med våra politiker, så har vi sagt att nej, men det finns vissa gånger när vi inte gör samma bedömning som Försäkringskassan. Och det har ju uppenbarligen visat sig vara framgångsrikt att vi har resonerat så. Ola sa just det, de fantastiska medborgare vi ger stöd till i Jönköping, de är drygt 2000 som får insatser ifrån oss, inte bara LSS-insatser då, utan även SOL. Men det är ett privilegium att vi som professionella får vara gäster i deras liv under den här tiden som man tar emot insatser från oss. Och vi jobbar ständigt med de goda mötena och goda relationer som skapas. Och avslutningsvis vill jag ändå skicka tack till Ola och den politiken som vi har i Jönköping. För det ger resultat när man har en väldigt god dialog, tjänstemän och politik emellan. För att man ska vara överens om vad målen är och vart vi vill med verksamheten. Så ett stort tack.